Jag är lärare, men jag är också mamma. Tre av dessa har drivit ung företagsamhet. Och när jag av ren nyfikenhet flera år efter det att de har gått ut skolan frågar om vad de tyckte om sitt UFO, så svarar de: nej, det kunde vi ha gjort bättre. Då undrar jag, vad var det som inte var bra? Vad ville de göra bättre? Var det arbetsinsatsen eller var produkten fel? Det jag talar om är pojkar, tonårspojkar. Pojkar som vanligtvis har tvätt och disk i travar i sina rum och som spelar dataspel i all oändlighet. De kan stå på en UF-mässa och detaljmåla en vägg i flera timmar. Jag är i vart fall glad att de har drivit ung företagsamhet, att de under sina skolår fick göra något annat än bara teorier. Mitt engagemang i deras företag har varit varierande, nästan på gränsen till oengagemang. Däremot har jag varit mycket aktiv i allt annat som de har gjort i skolan, i form av inlämningsarbeten, prov och uppgifter. Hur blev det så? Jo, därför att ung företagsamhet i sig har engagerat dem. Jag har inte behövt motivera dem. Det har de klarat av själva. Ung företagsamhet som idé är fantastisk. Det ger eleverna något mer än bara skola. Det handlar egentligen inte så mycket om vilken produkt eller tjänst eleverna tar fram, utan allt annat som man får ut av ung företagsamhet. Att våga tro på sig själv och växa. Att satsa på en idé och genomföra den. Nu gick det ju. Jag är lärare, men jag är också mamma. Tre av dessa.